Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra någonting riktigt spännande. För igår var första dagen som de kunde ställa nya M5-an i trafik. Och då fick jag ett samtal utav M-bilar här i Västerås. Och då sa han, du måste ju komma och provköra den där. Det har ju redan gått nu flera timmar sedan vi ställde på den. Så idag så ska vi sätta oss i nya M5-sedanen. Ta en provtur, åka ut till Surahammar. Hämta upp Suras Sultan. Och sen ska vi se vad han tycker om bilen också. Men först kikar vi in bilen. Okej, nu står jag med Jonas. Du har ju varit med på kanalen förut. Jag var med en sväng. Då burnade du med din jävla E30. Ja, den råkade släppa lite. Ja, just det. Ja, det var. Men du, nu står vi vid nya M5-sedanen. Jajaja. Kan inte du bara gå igenom lite kort info så jag vet ungefär vad jag har att leka med? Nya M5-sedanen, ja. Jajamän. Ja, vad ska vi säga om den? Ja, 727 hästar, hybridmotor. Vikten kommer jag inte ihåg nu. 2510 tror jag. 2510, ja. Det har ju varit mycket tjat om vikten, att den känns tung. Jag tycker inte det, men det är ju ett landsvägslok. Ja, ja. Är det en motsvarigheten till typ RS6? Det ska åka autobahn. Det ska jag säga, absolut. Ja. Absolut. Vad 0-100? 3,5 sekunder va? 3,5? Eller 3,3, ja. Ja, någonstans där. Ja, där är krokarna. Ja. Så att den är ju snabb för att vara en fruktansvärt tung bil. Ja, väldigt snabb. Ja. Jag säga. Hybriden hjälper till bra när man trycker på motorväg. Alltså. Ja. Och den här ställdes på i trafik igår? Igår var den i trafik. Då fick vi äntligen ta ut den. Vi har fått gömt den under täcke i någon vecka här. Och så ringer du mig på en gång? Så ringer jag dig på en gång. Vilken jävla skev. Ja. Men du, vågar du släppa iväg mig med den här då? Egentligen inte, men... Det är så illa tungt. Vi chansar. Pengar under bordet. Jajamän. Ja, men du, grymt. Då tar jag en liten sväng. Njut av den här, Linus. Ja. Ja. Det ska vi alla göra på filmen. Jajamän. Kul. Precis att med bilen. Alltså, det är ju jävligt stiligt alltså. Kommer Jonas. Det här vet man, då är det en bil ny. Det är det med rattskydd och allting ligger kvar. Ja, en av meckarna som vi är ute och prova. Så den ska vi tillbaka igen. Jävla sladdar. Han var väl så till sig för att få köra. Ja, exakt. Det är coolt. Här har vi då alltså hybridmeny. Då får vi upp det så här. Så då kan man välja lite allt möjligt konstigt. Och sen så har du ju, här har du M1 och M2-knapparna på ratten, precis som på M3. Så jag känner igen mig lite grann. Bra Linus, det känns tryggt. Ja, exakt. Men vi drar och tankar lite. Fan, den är ju bra snygg. Jag gillar den här när det är så här frozen. Lite så här matt lack på det. Lite hög. Men ska man ha komfort så är det det ska vara. Kolfiber. Nice. Insidan är också jävligt stilig. Bowers & Wilkins. Lite karbon. Sen var det lite så här fräsigt med att det inte är riktiga knappar utan att det är typ som displayknappar eller hur jag ska beskriva det. Jävligt schysst ratt. Det lilla jag har kört nu tycker jag var jävligt nice. Sen har du hela displayen. Det var också jävligt stiligt. Ja. Kolla, till och med plast kvar här. Guld. Och hur ser det ut bak då? Snygg detalj. Här är snyggt på bältena. Coolt! Och så har du lite reglage för värme och det bak. Isofix, viktigt. Ja, nice. Så, nu sätter jag på Dynamic Plus så vi får höra lite motorljud och grejer. Fan, jag har saknat det. Det tar lite tid att vänja sig vid den där växelpetningen. Faktiskt. Jag har varit på att peta överallt på hela jävla bilen, men där sitter den. Av någon anledning så tycker jag att man sitter lite för högt. Jag kan inte säga riktigt vad det är, för man känner ändå att det är en sportigare bil. Och då tycker jag om att sitta lågt, jag vill nästan ligga liksom på backen. Den här är ganska hög, jag vet inte om det har med att batteripaketet ligger under där, men den känns hög och jag tycker även att den ser ganska hög ut. Sen är jag inte riktigt överens, det brukar vara så här när det är nya grejer, men just baklyserna och framlyserna. Jag har alltid gillat BMWs traditionella, liksom det här Angel Eyes-looken och sen även bak att det ser, ja, man känner igen att det är en BMW. Nu tycker jag att den har fått lite annat utseende. Som sagt, jag tror bara att det är att jag inte har vant med den. Men det är en sån sak jag reagerar på och som sagt, nu ska jag försöka ge en bild av vad jag tycker. Ja, det rör på sig, men det är en tung bil. Man känner, nu kände jag verkligen att det är en otroligt tung bil. Men nu ska vi be oss ut mot Surahammar och hämta Ricky. Och sen ska han få köra bilen in, så får vi se vad han tycker om den. Men först, vi gasar lite.
Nej, men du har inte sett bilen ordentligt än. Nej, titta inte på den. Men vad fan? Titta inte på den. Okej, okay, jag kör. Okej. Led mig till bilen. Ricky. Du vill stå mitt på gatan. Nej, men det är ingen trafik. Nej. Vem ska köra här? Jag är sura. Du är, snart är det lunch så kommer alla åka. Alla åker. Okej. Första reaktionen. Kom, den var berätta. Den var fan jävligt fel. Jag såg nu när du kom på håll. Du alltså tycker det? Jag tycker fan det. Ja, men vadå? Tänk dig mot förra gången då. Är inte den här fetare i karossen? Jo, kanske. Jo, det är den. Du ser ju liksom... Jo, fast grillen, vad har de gjort på den? Den var lite elificerad. Alltså, reflekterar inte du? Om jag säger att jag tycker att den ser hög ut. Ja, det gör det. Men den är alltså, väl original. Ja, men inte bara att den är hög vid julhusen och det, men att den ser... Markfrigången och allting. Ja, men exakt. Och sen... Jag vet inte, du ska få se sen när du kör. Jag tycker man sitter ganska högt. Men jag tycker ju att karossen är bredare än den gamla. Det är det. För man ser även bak till att den är liksom... Men... Ja, jag vet inte vad jag tycker. Den är ju fet. Det är ju klart den är fet liksom. Men de har ju gått lite mer. Det som kan vara lite tråkigt kanske är att de går lite mer åt det elbilshållet. Ja. Eller är det elbilarna som är mer... Ja, jag vet inte. Mm. För typ ja, som förstår, det här. Men... Ja, men som med grillen. Ja. Liksom... Nej. Ja. Det är en fet bil, det kan man inte säga någon. Den är väldigt stor med. Okej, men jag säger att den väger 25-10. 25-10 eller 25-20. Ja, det är 2,5 ton. Det är tungt. Ja. Sen är min nästa reflektion, det är ju ändå en M5. Det är ju liksom det största, fetaste som... Så de har. Ja, okej, det finns M6, M8 och allting. Ja. Men liksom i de här normala 3 och 5 varianterna. Ja. Tycker du inte att den borde sticka ut lite mer? Det är min kritik mot BMW jämt egentligen. Jag tycker M5, om man jämför mot R6-orna, ja, som är så här... Men det är ju det som är, alltså, de har ju alltid varit så breda i karossen, RS-bilarna, alltså just med breddningen. Ja. Mot M-modellerna. M-modellerna har ju alltid så ju typ AMG med, de är ganska smala liksom. Ja. Du kan ju missa en M5 i trafiken, men en RS6 missar man ytterst sällan. Ja, så är det ju. Mm. Men det tycker jag ändå, måste jag fan ge den här nya, att de har ju fått till, den ser, för jag tänkte på det på håll, den ser ju bredare ut i karossen. Ja, men, det gör den faktiskt. Det gör den faktiskt. Sen är det ju liksom, ja, alltså markfrigången och allt, den är ganska hög. Den var väldigt hög. Och man sitter ganska högt, så det ska bli kul när du har kört. Men ska vi ta en liten tur? Det lär vi, ja. Ja, kör lite. Jag får börja köra, okay. Då får du sitta bredvid. Och sen får du köra in till Västerås sen. Ja, vi gör så. Bra. Okej, första reaktionen inuti. Vad högt golv. Vad sa du? Vad högt golv. Ja, exakt. Ja, vad fan. Ja, men det är det som... Man är ju van att fötterna åker ner. Exakt. Nej, men nu har det... Det måste ju vara att batteriet ligger väl under hela botten, såklart. Ja, jävlar, vad skumt det här var. Det är därför det känns som att jag sitter så högt. Det är golvet som är väldigt, väldigt högt. Du sitter så här med knäna när du kör. Men det är fan sant. Ja, vad fan, jag bara... Jag trodde det var en jävla bilkudde på golvet. Det är senaste. Vad tycker du annars i själva designmässigt? Ja, det går ju lite mer åt. Jag kan tycka att det blir väldigt mycket... Jag gillar egentligen inte det här, men ska vara helt ärlig. Alltså när du inte har de här... Riktiga knappar. Analoga. Mm. Det får gärna vara lite reglage, kan jag tycka. Jag tycker det är bättre. Det här är ju som Tesla och alla de här. Det här, jag tycker inte om det här egentligen. Nej. Sen är det väl så de vill ha det i dagsläget kanske. Det var bättre förr, det är det han säger. Det är alltid bättre så. Att det var bättre förr. Alltid bättre förr. Men det var ju liksom, ja. Ja, det är snyggt. Ja. Det är... Oh, Alicantara i taket. Jajamensan. Kolfiber och största julpaket är det väl. Ja, synd att vi inte kan spela copyright musik. Annars kan du spela Eddie Medusa eller något sånt som du lyssnar på. Men... Vad lyssnar du på för musik? Ja, men det gör man när man kommer från Söder. Vad lyssnar du på för musik? Jag lyssnar ju på allt. Allätare. Ja, jag också. Men du, det här tycker jag alltid med M5-orna, att baksätet är ganska litet. Mm. Alltså för ben... Vi ska skicka in Ogge där sen. Ja, det kan vi göra. Kan prova. Ja, nej, men vi tar en sväng. Kör för fan, se vad det är för någonting. Det låter mest framme. Det låter in. Gasar du eller? Det låter ju mer. Är det högtalare? Ja. Det kan det inte vara. Fan vad skumt. Det låter mer här framme. Det gör nog fan det på riktigt alltså. Han ställer det bredvid då.
Pop the hood! This is the hood! Ja. Matt Kålpil. Carbon fiber! Car info. Nu ska vi fuska här. Effekt. Motor, prestanda. 727 hästar. 750 newton. Är inte det lite? Jo, det var lite. Hur fan kan det vara det? Det var mycket effekt. 8 cylindrig, 4 V per cylinder. Det. Vad fan blir det? 4 valves. Ja. Men det är en 8. V8. Det lät inte. Åh nej, vänta. Motorn sitter fram. Fan också, jag trodde. Nej, men det var inte så lättmäckat kan jag säga. Jag tror man måste vara utbildad av BMW för att byta en glödlampa, tänkte jag säga. Men fan, vad tajt det är. Ja, det är sjukt. Kompakt. Väldigt. Ja, det här var inte så mycket att se. Nej. Nu drar vi. Det har du gjort förr. Kör. Okej, vi blev avbrutna i M5-åkandet. Ja, vad har du gjort nu? Har du köpt en fyrhjuling? Ja. Från Norrland? Från Norrland. Fick leverans nu? Jajamän. Det är fan. När ska vi ut och åka den här då? Ja, nu har vi ett par stycken. Vi tar den varsin och dra. Vi har ju tre. Ja. Nu är jag och Mr. Age. Jajamän. Det är fan kung. Kör vi. Nu kör vi. Fan är det... Vad fan har suttit här? Ja, men det... Knäna i taket och... Jävla kolbäcksduk. Eller så kanske för att du får säga en kolbäck. Kanske någon blir... Någon blir kränkt. Ja. Sen när har du brytt dig om det? Ja, det är vi gör jag jämt. Du är så van att sitta. Ska du sitta? Så här brukar jag köra. Jag brukar ju sitta rakt, men det har lite för mycket. Ja, i Teslan. Det är helt sjukt. Man bara satt och pussade i knäskålen. Du, jag sitter... Fan, har du kört så här? Ja, men jag vet inte. Jag har inte justerat ratten dock. Nej. Du får göra det om du vill. Ja, jag gör det. Är bilen på? Vad jag har sett i konstigt. Hur fan sitter du egentligen? Nej, men jag vet inte vad har de gjort med golvet. Det är som att det är en bilkudde under mattan. Ja. En bilkudde för fötterna. Det är första gången jag har varit med om det. Vi kan börja ta tugg i mig. Jag blir helt nervös. På kameran ser det ut som att du sitter hur rak i ryggen. Gör det? Det gör ju. Visst gör han det? Ja. Jävla sjukt. Det tar jag filmar. Nej. Ja, hur känns bilen så här nu då? Jag har åkt 12 meter. Men vad är det? Det var en jävla skillnad mot förra gången faktiskt. Fan, inte ens under starten. Fan. Ja, men du åker inte ens på hybrid. Du måste ju ställa. Tänk på miljön för fan på mig. Hybrid. Helvete vad ljus. Vilken liten head-up. Mm. Eller är det bara själva displayen som är så? Jag vet inte, du kan ju förklara det för mig, du som kan allt. Den låter ganska fint, ja, i nu. Men du, vad fan, vad bra vrid ändå. Ja. Det måste vara det bara 700, vad sa du? Ja, 750 tror jag. Det är inte mycket. Det låter inte så att effekten är nästan lika hög. Ja. Så har de väl haft på M500 jämt, M5 V10. Då har vi typ 500... 7 häst och 500 någonting hybrid med. Okej. Okay. Men det här är ju överladdning. Vänta, vi kör inte för fort. Ja. Då piper det. Är det det så jag... Ja, vi måste stänga av det där. Vad fan gör man det då? Det här går inte. Alltid autopilot. Alltid autopilot. Mm. Men du sa precis att du tyckte att Teslan var mycket bättre än den här. Ja. Men är det värt... Den kommer ju kosta runt 2 miljoner. Är det 2 millar alltså? 2 millar. Jag vet inte riktigt hur jag ska svara på den frågan. Nej. För att egentligen är det helt sjukt mycket för en vanlig bil. Ja. Men å andra sidan så kostar ju typ allt så idag. Ja. Jag menar, gå in och spesa en RS6 till exempel. Eller någon vad annan. Ligger de för typ? Ja, runt 1,8-2 ish. Ja, alltså spesar du en sån med bra utrustning och grejer, då är det uppemot 2. Och det är också typ 1 miljon över mot vad det kostar förut. Okej, fråga. RS6 Performance eller M5 hybriden? Ja, det behöver jag inte ens svara på, för det är RS6 alla dagar i veckan. RS6 alla dagar i veckan, ja. Det kan vi hålla med om. Så är det. Men det här är ju framtiden, Ricky. Du gillar ju elbil, så att... Ja, men det här är ju inte el, det är hybrid. Ja, just det. Jag gillar det, så ska jag... Jag gör inte alls. Nej, det är billigt att åka. Ja, men det är smidigt. För du är en riktig jävla snåljåp. Ja, det är det också. Jag glömde bort.
Okej, bara el nu då. Jag vill känna effekten. Men om du gasar, går inte vanliga motorn? Nej, jag vet inte, kör. Nu? Jo, nu kom den vanliga. Vad hände? Jag tryck full gas. Det hände ingenting. Det var det som åka Tesla, tryck på gaspedalen. Okej, och nu ställer vi in Dynamic Plus. Och sen vill jag ha en kickdown där. Jag vill inte på oss. Men det är en tung bil. Ja, men, ja. Det är ju det som är problemet med hybriderna. De blir så fruktansvärt tunga. Så det blir ju inte det här klippet i. För det, alltså RS6-an väger 2,3 ish. Så det är 200 kilo mer på den här bilen. Men RS6-an är fan mycket piggare. Så känns det som. Och sen känns det som att den här, jag menar, de kanske har gjort mer för komforten med isolering och grejer. Och, för det, oj. Om man ska se det så, den är lite karaktärslös på något vis. Alltså den är lite för mjuk. Det som ska tilläggas också, det är att den här bilen är helt ny. Så det kan ju vara att de här första 100 milen att inkörnings... Så det vet vi ju faktiskt inte. För den är... Hur långt den rullar nu? 31 mil. Och den lånar de ut till oss. Helt sjukt. Helt otroligt. Okej, det är ju en... Det är ju en ny modell och den har kommit ut som sedan nu. Men Ricky, i november då kommer den här ut som touring också. Det kommer nog bli mycket ballare tror jag. Då blir man lite förlåten också med att det inte känns att man har det här klippet. För då är det fortfarande en familjekombi. Ja, precis. För nu ja, exakt. Det stämmer. Ja. Så, men undrar vad skillnaden kommer bli viktmässigt på kombin mot den här. Det brukar inte skilja jättemycket, eller? Några kilo kanske, eller? Är det så mycket? Ja, knappt, tror jag. Ja. Men det är ju coolt, tycker jag, att de gör en touring. För jag menar, det har ju varit... Det är inte sen V10 det fanns. Nej, exakt. De har inte gjort många för en touring överlag. Nej, jag är skittaggad på den. Jag tror att den var mycket mer populär än sedan, faktiskt. Ja, alltså, det är så sjukt. Det är ju så här med nya bilar. De är lite själlösa. Alltså, alla nya bilar, jag får den uppfattningen att det är lite själlöst. Tyvärr är det ju lite så, det går ju mer åt det hållet. Alltså, allt blir digitalt och det är liksom mer komfort och mer isolering och grejer. Mm. De blir liksom lite snällare överlag. Alltså, för det, så det tänkte jag redan på. Och lite är det ju med att det är hybrid. Ja. Men även min M3 Competition jag hade, den var skittråkig tills man... bytte lite system och man fick så det hände det blev lite stök i bilen. Men så är det ju faktiskt med, om man ska vara helt ärlig. Ta en RS6 C8 original. Ja. Den är ju inte jätterolig heller. Nej. Faktiskt. Nej, det är ju skillnad på, för som när man åker den jag har nu och kör på komfort, då är det ju som en vanlig bil. Då är det som den här bilen. Ja. Sen när man trycker på Dynamic, då vaknar det till liv. Då blir det kriget. Då är det kriget själv. Så att, men frågan är, om man skulle köpa en sån här, vad hade man kunnat gjort då? Sänkningskit kommer ju komma till dem ganska snabbt. Och jag antar att man kör fjädrar på en sån här. Det lär det vara, för det är inte luft på en sån här, kan jag aldrig tänka mig. Nej, exakt. Så det vill jag väl vara färdiga, vanliga fjädrar, sänkfjädrar att byta till. Sen då, system. Vad fan gör man då när det ändå är hybrid? Ja, men det går ju ändå, alltså... Det lär ju vara rätt många ljuddämpare på det här systemet skulle jag tro. Ja, det lät ju nästan mer från motorn än vad det gjorde bakom. Alltså när du varvade till bakom, det lät ju mindre än när det tog på tomgång. På varv, det gjorde det på riktigt. Jag vet inte om man hörde på filmen, men det var fan så. Ja, jag upplevde det. När jag öppnade dörren och jag bara, det kommer mer ljud från motorrummet än vad det gör bak liksom. Och det är kanske inte riktigt så man vill ha det på en sån här bil. Nej, exakt. Men för man åker fint. Det är en grej som jag reagerar på, att man satt högt. Och nu förstår jag, golvet är ju extremt högt. Golvet är otroligt högt, för du ser, jag har ju liksom knäna för fan väldigt högt upp. Ja. Liksom, det var lite annorlunda. Men de har inte batteriet bak, det ligger i golvet. Jag tror det. Antingen, ja, man måste ju nästan vara det, annars hade man väl sänkt, haft golvet lägre. Det borde man se på skuffen också. Ja. Ja, måste vi nästan fråga nu.
Eller ni får googla det. Vi orkar inte ta in. Kommer tillbaka så bara efter provkärning. Ja, det funderar mest över det där med golvet. Ja, exakt. Varför har ni gjort golvet så högt? Nej, men det var en jävligt schysst bil. Det kan man inte säga någon. Det har de väl fått till jävligt bra. Ja. Påkostat. Ja, det är ju väldigt, väldigt fräscht när man sitter och rattar runt som hela galning. Det är det. Hej fan. Rött. Ja, nu är det rött. Nu ska vi vara snabbast ifrån rödlyset. Vad har vi bredvid oss? Okej, vad står det bredvid oss? Ja, riktigt vass V70. Jag är med på, är det civilpolisen bakom oss, tänkte jag på, men ja. Vi kollar bara bredvid oss. Nej, det var inte. Han ser ut så det var bara, tar de ner till bilen. Måste nu. Okej, nu då. Oh, jävlar! Jävlar! Vad fan är det? Det är ju fan en M5 vi åker in på. Vad i helvete! Fan, wow! Satan! Vad var det där? Det där var man fan inte beredd. Jag gasar ju bara. Oj jävla du, vilken jävla, vilket sjöss. Det där var jag faktiskt inte riktigt beredd på. Wow. Shit, det var lite. Direkt, det måste ju vara elen med. Elen kickar på och sen kom motorn direkt. Fy fan vad coolt. Det var så. Okej, man kommer vara ganska snabb ifrån startlinjen. Ja, det kan man fan säga. Hatten av. Det där var fan coolt. Det där var fan främst. Jag trodde det skulle vara fördröjning som alla bilar. Det var ju fan att åka Tesla. Fan. Satan. Ja, det där var. Och det lät bra. Bra. Mm, det gjorde det. Det hörde man. Ja, nu. Okej, nu. Ja, exakt. Nu vill jag att du droppar av mig. Och sen vill jag att du kör en liten så här. Flyby bara. Ja, en liten. Eller så kör vi en sån här start. Ja. För det var fan imponerande. Det får vi fan ge det. Fan, jag fick lite adrenalin på slag. För jag fick lite, jag bara, vad fan hände? Jag trodde vi blev påkörd. Ja. Du bara, gasa, stick. Det kändes faktiskt lite liknande som när jag hade min Panamera Turbo S-hybrid. Ja, just det. Då har du också det där och det är elen är med från början. Ja. Så den blir jävligt snabb och kraftfull. Uff, det var sjukt. Ja, det var bra. Det var bra klipp alltså. Ja, vi går ut och tar en liten start bara. Jag ska inte ljuga för er. Det såg varken fort ut eller lät coolt. Faktiskt. Det var lite tråkigt. Vad tyst den var. Kommer han igen här. Ja, jo med det. Jo med det lät det lite bättre. Revansch! Nu ska vi bli upplockade. Fan. Men det var, jag fick lite en chock när vi rörlyset här. För det bara skottade på alltså. Det får man fan ge. Det kickade på en gång alltså. Tack. Det var. Jag trodde du skulle köra gamla tricket. Man åker när man ska ta handtaget. Ja, nej, men jag trycker på den där. Det händer ingenting. Sådana jävla digitalknappar. Ja, digitalknappar. Det är inte bra. Det är inte bra. Ja, gick det fort eller? Ja, men den går ju bra. Absolut. Ja, första, då hände ingenting. Nej. Hade du på elläge eller vad hände då? Nej, jag vet inte om jag råkar peta på padden. Sen växlar man ner. Och sen glömde jag att växla. Kan vara det. Kan vara. Det händer så lätt. Ja, det. Nu är vi tillbaka där vi började. Eller jag står i Audin och bara glänser. Jävligt fin Audi. Vi ska backa upp. Ja, det är hålrummet där tror jag. Backkamerans kvalitet. Det är 5 av 5 toasters. Det var fan bra. Men det där var fan bra. Du ser till och med strukturen i väggen. Ser du? Det är helt sjukt. Det är bra. Fan, jävla fin bil. Bra kört alltså. Ja, tack. Det här är, det är fan fränt. Hur lägger man i parkering? Testa på P. Ja, vart är den testa då? Testa på P. Vad är P? Testa på P. Ja, men vart är P? Inte det där. Jag trodde du menade den där. Kameran, jag tänkte nu är den på. Vad fan, jag såg inte. De har ju lagt en sån där parentes. Ja, P, det var inte okej. Okay. Ja, fan, helt förvirrad. Nu går jag ut. Ja, gå ut.
Vad var det där för nå? Tappar vi avgångssystemet? Grenar rör sig. Den gör sig där igen. Boom! Jag blev livrädd första gången. Så, då är vi tillbaka. Bra kört, Ricky. Ja, tack. Kändes bra. Speciellt vid rödlyset där. Shit, vad du körde. Det var du inte beredd på. Nej, det var jag fan inte. Det var ju som att vi gjorde en launch fast vi inte ens försökte. Ja, exakt. Nej, fan, coolt. Ja, det är fan en frambil på något sätt. Men sen är det som sagt, det är lite som jag var inne på. Lite halvskällöst med hybrid. Ja. Men å andra sidan så är det, ja, nu är de så här. Så att. Det är ju så bilarna ser ut i dagsläget. Men jag håller med om, när jag såg den utifrån så tyckte jag att den såg fläskig ut när den kom rullandes. Ja, man upplever väl att den är lite bredare i karossen. Ja, den såg faktiskt lite bred om höften ut. Så nu ska vi gå in och lämna tillbaka nyckeln. Kanske kan byta jämnt mot Audi. Kolla. Den är till och med hel. Perfekt. Du, tack snälla för lånet. Det här var coolt. Ja. Grymt. Ja, tack för att ni har varit med och tittat, hörni. Det fick bli lite så här karatefilmning. Man hade kunnat gjort det bra mycket snyggare och det. Men nu har alla fall fått sett en liten enklare utvärdering av nya M5-an. Så tack till M-bilar också för att ni släppte iväg oss i den här rackaren. Nu ska vi åka och käka kebab för det är fredag och jag blir så jävla lycklig. Vi syns nästa video. Ta hand om er. Hej på er.